Jag sitter här på Gamla Uppsala museum. Amanda är mitt namn och du har kommit till Lovstudion. Idag ska vi få träffa på Frigg. Kul att du vill komma hit till Lovstudion. Frigg, hej! Hej! Berätta lite grann om dig själv. Vem är du? Vem är Frigg? Ja, jag är ledare för det hemliga sällskapet Asynjorna. Och sen så är jag en av de viktigaste utav alla i Asgård. Jag är gift med Oden bland annat. Jaha, så du är gift med Oden alltså. Spännande. Men vad gör ni i det här hemliga sällskapet då? Ja, det är så hemligt så det berättar vi inte. Okej. Men vad roligt att du kunde komma hit idag. Ja, tack för att jag fick komma. Ja, hej då. Hej då. Frigg alltså. Tack för att du kom hit idag. Nu ska vi snurra på hjulet och se vart vi hamnar idag. Oj, oj, oj. Idag blev världen hel. Jag skickar över till vår reporter. Varsågod. Tack Amanda. Ja, jag står här och väntar på vår expert som ska prata mer om den här spännande världen hel och vad man kan hitta där. Här kommer hon nu, vår expert på hel, Anna. Välkommen, välkommen. Jag har hört att du kommer direkt från denna spännande plats hel. Vill du berätta mer om det? Ja, men det stämmer. Jag kommer härifrån underjorden där hel ligger, det är dödsriket. Det är där alla döda bor. Mycket spännande. Vad förväntar man sig att möta när man kommer till dödsriket? Ja, det är mycket döda människor. Det är kallt, det är fuktigt. Och så finns det ju också hel, alltså personen hel, gudinnan hel. Så att platsen hel och sen så är det gudinnan hel, så de heter samma. Så denna gudinnan hel, en kvinna som alltså styr över underjorden. Det låter mycket spännande. Vill du berätta mer om henne? Ja, hon är ganska läskig hon också. Ena sidan av henne är liksom så här fräsch och fin och precis som vanligt. Men sen är andra sidan blå och rutten och liksom maskar som krälar och sådär. Det är inte så trevligt. Det låter minsann inte trevligt alls. Den här hel verkar alltså vara halv. Man får stå på rätt sida. Tack för att du vill komma till oss idag, Anna. Vi har fått höra mer om hel. Är det någonting mer du vill säga? Nej, men varsågod. Nej. Men då tackar vi för oss. Tillbaka till studion. Tack. Det var allt från dagens lovstudio. Tack för att ni tittat. Hej då!